Jag heter Klara Oskarsson och jag är kassör i Ungdomsstyrelsen och jag är aktiv i projektet Drömmen på Stenungsunds ridklubb. Vi tycker att klimatet är viktigt och sedan invigningen och det nya stallet så har vi arbetat med att förbättra övriga anläggningen med klimatet i åtanke. Och då har det länge pratats om att fixa utsläppen till bäcken. Och vi bestämde oss för att ta tag i det. Och då har vi gjort skisser och mätningar tillsammans med byggarbetare. Och hållit föredrag och på andra sätt försökt samla in pengar till projektet. Hagarna behövde hårdläggas så att det blev mindre kväve och fosforutsläpp till bäcken. Efter cirka ett år så fick vi 1,7 miljoner i LOVA-stöd från Länsstyrelsen. Eftersom miljön är väldigt viktig för oss här så är inte drömmen det enda vi gör. Utan vi jobbar även med sopsortering och skänker våran gödsel till miljöförbättring. Har man en dröm och lägger manken till så kan man se till att sätta den i verklighet.